Välkommen till Management Studio Podcast och Nita Silverspjut. Vi har ju startat en ny serie med avsnitt under rubriken Företagsutveckling som vänder sig till entreprenörer och företagsledare för små och medelstora företag. Och vi kommer att intervjua entreprenörer och ledare som har erfarenheter från att bygga och leda företag. Och de kommer att dela med sig av sina best practice inom business, passion och change. Ove Bergsten, varmt välkommen! Tackar! Wow, säger jag bara. Nintendo! Jag har varit här nere nu. Vi sitter ju här ute i dina fantastiska lokaler på Marius gata. Ja, vi har ett museum här nere som då speglar hela Nintendos och våran historia. Och där är ju faktiskt alla välkomna. Och i sommar hade vi en speciell värld som vi gick ut på hemsidor och så vidare och berättade att man kan komma hit och titta på museet. Och så hade vi en kille som var värd för dem. Och så när man har tittat på allting så fick man lite presenter och sen fick man ett vykort som man kunde skicka som vi betalade portot för, generöst. Mycket. Och som man kunde skicka vart man vill. Jag har varit hos Nintendo och Kungsbacka och så bla bla. Det är lite roligt. Jätteroligt. Det var stort gensvar. Jag tror det var över 1000 stycken som var här och tittade under sommaren då. Du, Computer Sweden skrev 2007 tror jag att du är spelvärldens Ingvar Kamprad. Ja, jag fattar aldrig vad de menar med det. Men jag tror jag vet det nu. Okej. För jag tänkte, är jag lika snål som honom? Men det var det tydligen inte, utan det var att han möblerade folkhemmet med möbler och jag har möblerat folkhemmet med tv-spel. Det var ju fiffigt tycker jag i sig. Det var väldigt fiffigt. Det är bra att du tolkade så. Ja, gör det nu, men jag gjorde inte det från början. Ja, det är härligt. Du, vad skulle jag säga? Du jobbade ju extra i en leksaksaffär som ung. Du avbröt dina Chalmers studier för att starta business. Och du startade en radioaffär i Kungsbacka och sen besökte du regelbundet Hongkong, Taiwan och Singapore för att uppleva teknik som ännu inte gick att skåda i Sverige. Och där såg du ett spel i en fotoaffär, Game & Watch, som du köpte och så spelade du hela vägen hem. Det här var i början på 80-talet antar jag. 81. Och vad hände sen? Ja. Jag kan ju bara, om man ska berätta bara, jag var ju jobbade i en leksaksaffär och där var det då, det var leksak och tobak och det var de som var anställda, det var då kvinnliga biträden. Och jag var den enda som var lite tekniskt intresserad. Och så jag fick alltså sköta Märklin-avdelning och sådana här liksom tekniska grejer. Men jag jobbade där bara, det var bara sommar och så helger då. Men som sagt var, jag avbröt Chalmers-studierna för det här. Och jag hittade då ett spel 1981 i januari på Singapores inte flygplats utan på ett hotell, Shangri-La Hotel i Singapore. Precis 2-3 timmar innan vi skulle åka hem hittade jag det i ett skyltfönster och köpte det då. Och sen spelade vi ju då hela vägen hem. Och det var ju helt otroligt, vilket fantastiskt spel tyckte vi att det var. Jag och en som jobbar hos mig då kan man säga. Och så var det dimma på Landvetter, så Landvetter var ju ganska nytt då. Det var mycket ofta dimma. Och de hade inte så fina landningssystem så de fick landa i Jönköping då istället. Och då fick man en liten bussresa på 3 timmar eller vad det kan ha tagit och spela lite extra då. Mm. Så vi spelade i princip precis hela vägen. Det som hände efter det var ju att jag tänkte ju det här spelet. Alltså det var ju helt andra tider, det fanns ju inget internet och man fick ju reda på grejer på ett helt annat sätt än vad man får idag. Mm. Idag sprids ju allting på sekunder. Mm. Men då var det liksom, det här var ingen som hade sett detta. Det hade ju släppts alltså i Japan i princip nästan ett år, april 80 släpptes det i Japan. Mm. Och ingen hade hört talas om detta, vilket är ju konstigt egentligen. Men då i alla fall så tog jag reda på Nintendo och jag ringde till Jetro, heter de, Japanese Trade Organization i Stockholm. Och fick då alltså ett faxnummer till Nintendo. Jag fick ett telexnummer. Och det är rätt roligt. Telex, det är ju ingen. Jag kör en PowerPoint ibland och då har jag faktiskt lagt in en telex. För när man berättar det här för ungdomar så är det ingen som vet. De vet knappt vad en fax är. Va? Mm. Men då i alla fall fick jag ett telexnummer och skrev till Nintendo då liksom export manager och så fick inget svar överhuvudtaget. Så skrev jag en gång till, fick inget svar och skrev jag en gång till, fick inget svar. Så fjärde gången så fick jag ett svar där så att vi har inte mottagit några förfrågningar men det är upptaget. Nintendo är redan upptaget. Vi har diskussioner med Alga i Sverige och de är intresserade. Och då tänkte jag det att det här måste jag ju ta reda på då. Då tog jag faktiskt reda på det här Alga och då visade det sig att Alga var faktiskt inte intresserade för de tyckte att den här produkten var alldeles för dyr.
Den kostade ungefär, alltså oss, ungefär 100 kronor. Och med leksakshandelns pålägg då, med produkt som kostade kanske pris under 100, då la man ungefär 4 gånger. Och då skulle den alltså ha kostat kanske 4 gånger plus moms till och med. Och då skulle ju den här ha kostat nästan 500. Och då tyckte Alga, den går inte att sälja för 500. Och då sa man, tackar man nej sen. Och jag skrev till Nintendo och sa det att de kommer tacka nej. Och det gjorde de mycket riktigt sen då. Och då köpte jag lite prover av dem. Jag köpte 250 prover av Nintendo. Som vi fick betala i förskott då. Och försökte börja sälja dem då. Men då, precis den sommaren då, 1981. Så hade jag några vänner från Hongkong som kom på besök. Och de här första Nintendo-spelen som hette Game Watch. De var alltså ingen färg överhuvudtaget på. Alltså bakgrunden och allting var helt färglösa. Så de såg ganska tråkiga ut. Men sommaren där, 81, så kom det en lite större spel som hette Widescreen. Då, Nintendo Game Watch Widescreen. Med lite färg. Så den såg ju mycket, mycket roligare ut. Plus att det var en större skärm. Och då hade jag några besök från Hongkong, några vänner som då hade köpt en sån i Hongkong och hade med sig den. Och då blev jag ju verkligen eldologer och såg den här. Så jag tänkte, stämmer det att du la din första beställning på 10 000 ja, X, fast, som kostade 1 miljon? Eller? Ja, det var 1 miljon ungefär. Men det var ju senare då, för jag var ju tvungen, tänkte när jag såg det här fantastiska spelet, tänkte jag, nu måste jag åka till Japan. Nu måste jag ju träffa Nintendo. Mm. Och då bestämde jag mig, och det var alltså ungefär 13-15 augusti, fortfarande 1981 då. Mm. Och då skrev jag till Nintendo och frågade om jag kunde få komma. Mm. Och precis ett par månader innan så hade jag, eller ett halvår innan så hade jag varit på en, jag var ju radiohandlare på den tiden, jag hade en radioaffär. Och då så kom jag i kontakt med Panasonics marknadsföringschef på den här resan, och som jag faktiskt har kontakt med. Han ringde mig igår, och det var ju, jag har inte träffat honom på 30-40 år då, va? Så vi har lite kontakt nu igen. Men då gav han mig 4 tips, för jag ringde honom och sa så här, jag ska åka till Japan nu och jag vill ha den här agenturen, vad ska jag göra? För han kunde lite japanska och hade varit mycket i Japan. Så då sa han så här, ja, jag ska ge dig 4 tips, sa han. Och det låter nästan som man tror inte det är sant, va? Man får, men det är sant. Och då säger han så här, okej, för det första, du får aldrig träffa rätt person. Så du måste se till att du får träffa rätt person. Nummer 2, du ska ha med dig en present. Det ska inte vara någon dalahäst eller sån här grej som vi kanske skulle tycka var bra. Utan det ska vara kristall, riktig kristall. Och det har vi ju bra kristall i Sverige. 3, tjata inte. Utan, jag menar i Sverige, eller vi är ju så vana vid att vi har 10 punkter och så kör man du. Utan prata om väder och vind och allt möjligt. Och 4:e tipset var, försök att bli utbjuden på lunch och allra helst middag. Det var ju liksom de tipsen som jag fick av honom. Och det låter nästan som det är uppgjort. Men det här var exakt så. Då började jag fick ju ett svar av det här från Nintendo då. Jag hade ju haft kontakt med en kille som var exportchef då i Kyoto. Och han svarade då, ja jag vill komma. Så, ja men då ska du inte åka att komma till mig, så du sa han. Utan då ska du komma till Tokyo, där har vi vårt exportkontor. Och det var ju någonting som de hade bara för att liksom vara i Tokyo. Så det förstod jag ju att det här hade han ju rätt. Så det var ju inte rätt person jag ska träffa. Men jag tänkte, jag får ju artighetsskäl naturligtvis träffa den här personen. Och sen tvinga mig till Kyoto, där verkligen naturligtvis grejerna händer. Ja, jag åkte en onsdag från... skulle flyga på onsdag från... vi säger så här, det var väl en tisdag då. Jag skulle flyga den från tisdag från Landvetter till Köpenhamn och sen Köpenhamn till Tokyo då. Och då var det så att när jag kom till Köpenhamn så var planet försenat 1 dygn. Och då var det alltså, jag skulle ju varit där alltså på onsdag och så haft det här mötet på torsdagen. Men jag kom alltså ett helt dygn för sent beroende på att det var en DC-10 som hade tappat motorn någonstans i världen. Och då stoppar man all flygning med alla DC-10 under 1 dygn för att kolla alla. Så jag kom 1 dygn för sent. Så jag landade alltså på torsdag istället för onsdag. Och ringde då på fredag morgon till den här personen som jag skulle träffa i Tokyo. Varpå det var en telefonsvarare som jag inte fattade naturligtvis någonting av. Och sen ringde jag till Kyoto då och var en lika obegriplig telefonsvarare. Och då så ringde jag ner till receptionen. Kan ni ringa det här numret och så tala om vad de säger? Ja, de säger att det är national holiday idag. Så att allting är stängt.
Så du kan glömma. Och sen hade jag en biljett att skulle åka till Taiwan på söndagen redan. Så jag fick ju gå runt till Japan Airlines här och försöka och säga hur ledsen, hur hemskt detta var och sådär. Så då lyckades de faktiskt skriva om biljetten så att jag fick åka på tisdag till Taiwan istället. Okay. Utan avgifter. Jag hade ju bonat ut på det billigaste sätt man kan tänka sig. Okay. Så jag, och då tänkte jag säga att nu kan jag ju inte vara i Tokyo utan nu måste jag ju ta mig till Kyoto första gången. Och då ska man ju säga att jag var ganska blyg på den tiden. Jag vet inte var jag fick de inre krafterna ifrån. Men jag bestämde mig för att jag måste alltså åka till Kyoto, för det är där det händer. Så jag åkte på söndagen och åkte jag till Kyoto då. Och checkade in på ett hotell då. Det var lite en rolig grej där, för att det var, jag kom till Kyoto Tower Hotel och då hade de skandinavisk afton där, eller skandinavisk middag kan man kalla det. Och då så tyckte jag att nu har jag varit borta flera dagar, skulle vara gott med lite svensk mat. Och då så hade de senapspanerad falukorv och potatismos på, som en rätt. Och tänkte jag, det vill jag ha. Så kom de in med den senaste planerade folkhållet. Det såg hur bra ut som helst. Och sa, ja men vad är moset? Ja, det har tagit slut, sa de. Men du kan på pommes frites. Så det var första och sista gången jag ätit senaste planerade folkhållet med pommes frites. Sen på morgonen efter det så tänkte jag, nu får jag ringa den här exportchefen då som jag hade telexat med innan. Och ringde honom på klockan 9 på morgonen och sånt där. Och han fattade, det kändes som att han fattade inte vad jag pratade om överhuvudtaget eller någonting. Utan jag fick liksom, är det okej om jag kommer upp nu till kontoret? Ja, sa han då. Och det är klart, där hade jag ju tur va. För det första så, hur skulle man, han kunde ju vara bortrest. Han kunde ju varit var som helst. Han kunde ha varit upptagen. Mm. Han kunde ha tyckt att, vad fan, du ska inte komma hit. Mm. Det kunde ha hänt hur mycket jag är. Men jag kommer upp i alla fall dit. Träffar honom. Och har med mig en present naturligtvis, det hade jag ju redan innan. Och sen så börjar man ju lite där tjata och så kommer jag på, nej jag ska ju inte tjata utan jag ska prata. Så vi satt och bara pratade om allt möjligt fram till lunch i princip. Och då säger han till mig att ja, du kanske ska gå och äta lunch, sa han. Eller du kanske ska gå och äta lunch. Och så precis när vi ska gå och säga, nej det är bättre att vi äter middag ikväll istället, sa han. För det finns inga bra lunchrestauranger här. Och det är ju löjligt för det finns ju hur många som helst, har man ju fått det där och sen naturligtvis. Ja, så då säger han det och så pratar mycket om inte något speciellt. Va? Sen åker vi då, eller sen säger han, jag kommer hämta dig på hotellet kanske 7 eller någonting. Och så åker vi iväg till en riktig teppenjackerrestaurang med jättefint kött och allting. Och sitter där i ja, 3 timmar, 3,5 timmar och slutar med kaffe och konjak och allt det. Men han, och vi pratade nästan inte om affären någonting alltså, utan liksom berättade om Sverige. Han tycker väl lite exotiskt att få någon från Sverige och så. Och då så slutade det med att han skjutsade mig hem. På den tiden var man inte så noga. Han var väl inte, förmodligen inte helt nykter, tror jag inte. Men han skjutsade mig till hotellet i alla fall. Och då hade jag ju mitt askfat i kristall. Som jag tänkte, jag går ur bilen och säger jag tackar så hemskt mycket för detta. Och att jag får träffa. Så jag har en liten present här. Och så säger han, får jag öppna den? Ja, visst. Och så öppnar han den, tittar på den. Och så säger han, är det kristall? Ja, det är kristall, så. Ja, och så viker han ihop den. Det gör man alltid i Japan igen. Så man viker ihop den precis som den var och så går man hem och så visar man den för frun och så öppnar man den en gång till. Och, så att säga. Och sen säger han det så här, ja, du får agenturen, sa han. Men kom ihåg att minimålen är 10 000 och det var 1 miljon alltså. Wow. Ja, det är lite kul. Det var... Och vad tänkte du? Du bara... Nej, jag tänkte nu ska jag försöka fixa 1 miljon. Så som liten radiohandlare. Exakt. Som omsätter 3 miljoner kanske på ett år. Hur gjorde du det? Eller inte ens det, tror jag. Nej, vi fick ju gå till SE-banken då. Så ska man ju visa den här för en sån liten produkt och säga så här. Den här kan vi sälja hur mycket som helst av. Den kostar bara 200 kronor till konsument ungefär. Och vi ska bara köpa in 10 000 första året. Du hör ju hur det låter. Ja. Ja, men de nappade på det till slut faktiskt. Utan några speciella extra säkerheter eller någonting faktiskt. Så det, vi köpte våra första 10 000 och sen köpte vi innan den julen så köpte vi 30 000. Och det var jättetrögt i början. Men, ja, sen, för jag tänkte på marknaden. Nej, vi var ju runt överallt och visade den. Och det visade ju sig att ett handelsföretag i Sverige som heter Gardelius hade köpt lite prover och så. Och sålt, tror jag, till NK. Och NK sålde ingenting, alltså det stod helt stilla. Det var väl bra att man inte visste det, men sen köpte faktiskt Europen 6 000 stycken av oss. Och då hade vi rekommenderat att den skulle kosta 199 kronor. Sen fick hon som var inköpare där, jag kommer inte ihåg vad hon hette nu, men jag kommer ihåg det annars.
fick hon för sig att det här var, nu har jag ju gjort dumt. Jag skulle aldrig köpt så många. Så hon sänkte priset 169 direkt. Och det blev ett jävla, eller väldigt liv med på alla andra handlare. Men då smällde det till bara så. Det sa bara pang. Och såldes precis hur mycket som helst. Så vi sålde under de 2,5 år, eller vad det blir, fram till 83, våren 83, så sålde vi 1,7 miljoner sådana spel. Oj. Så det är världsrekord. Och det var alltså, vi var störst i världen. Det var, om man säger per capita, så var vi överlägset störst i alla länder. Men även i antal var vi störst, näst störst. För Japan var störst. Mycket större än USA, mycket större än Tyskland och så vidare. Så den passade svensk eller nordisk klimat, den produkten. Jag vet inte. Men verkligen, wow, och grattis till den starten. Men då tänker jag, hur gjorde du då rent logistiskt? Alltså var jag tänker du behövde ju... Vi hade en radioaffär. Så de första gångerna, innan vi skaffade en ny firma, så vad hade vi i garaget där vi monterade bilstereo, hade vi lagret. 10 000 är inte så jättemycket, alltså i storlek. Och så kom de 10 000 och sen hade vi då i princip sålt allting. Så det var bara skeppa ut det, och så kom det nästa 10 000 och så skeppade vi ut det. Och när i tiden bestämde ni för att nu växlar vi upp? Nej, det gjorde vi på våren året efter, då ganska tidigt. För då sålde vi faktiskt firman, radiohandeln. Och min kompanjon på den tiden, som då är LA i Bergsala, han jobbade kvar i radioaffären och jag flyttade alltså lite utanför, eller utanför, men en bit bort i Kungsbacka. Mm. Och hade bara lite kontor, vi var 3 man bara. Och ett litet lager där. Så körde vi ju många år faktiskt. Och sen byggde du verksamheten, eller ni, allt eftersom? Ja, men det var ju Nintendo. Och sen då så sålde vi ju till Aranäs 1983. För på den tiden var det ju så att enda sättet att få pengar utan att betala hur mycket skatt som helst. Utdelningsmöjligheterna var inte samma på den tiden som det är idag. Utan det enda bästa sättet var alltså att sälja aktier. Så vi sålde alltså våra aktier 100% till Aranäs 1983 i maj. Och det var när Aranäs, det är ju ett stort fastighetsbolag i Kungsbacka, de gick in på börsen. OTC-listan då i maj 1983. Och då tyckte de att det var roligt att visa att de hade en handelsverksamhet. Och vad hände sen efter det? Nej, sen gick det åt skogen kan man säga för Game Watch. För alla, om man tittar på alla unga, så hade ju i princip, om man säger, målgruppen var... Man börjar inte så tidigt som man gör idag. Men kanske 7, 6, 7, 8 år börjar man på, upp till 12, 13, 14 kanske. Kanske lite mer. Men alltså om man tog den målgruppen, och så var det då 90% killar faktiskt. Och om man tar dem, så hade väl i princip, om man räknar hur många sådana det fanns i Sverige, så hade väl alla ungefär 10 spel per man. Och det är klart, det hände inte så mycket sen. Alltså det kom ju nya modeller, men det var ju ungefär på samma tema. Så att man tröttnade på det helt enkelt. Så att luften gick ur marknaden sommaren 1983 helt alltså. Det gick inte att sälja. Europen sålde ut allting för 49 kronor och det var ju inte så att det forsade iväg ändå. Vad sa du att detta var 1983? 83, ja. Oj. Så det är ju en kort historia egentligen. Det var ju 2 år kan man säga. Men vi sålde alltså 180 000 i månaden när det var som bäst. Så. Och hur vände det då? Eller vad hände? Nej, sen kom det aldrig tillbaka igen. Utan sen var det ju så att vi kom ju tillbaka några gånger och de kom lite med nya modeller och sånt som sålde. Men det var ju ingenting jämfört med det. Men det som var grejen var att 1983 så släppte ju Nintendo ett tv-spel i Japan. Som hette på japansk, i Japan hette det Famicom. Och det blev ju senare NES då i Sverige och Nord, eller Europa. Och det spelet fick ju vi 1983 prover på. Och jag var i Japan, jag åkte ju fortfarande till Japan, jag hade inget annat... Det var ju mitt halmstrå att dra i det här, va? Så jag åkte till Japan och så satt man där hela dagar och så... Ja, har ni något nytt? Nej, ingenting. Utan vi har det här tv-spelet och det tänker vi inte släppa i Europa än. Nej, så kom man och så var man där ett halvår senare igen och det hade inte hänt någonting. Men vi fick ju det här tv-spelet och prover på det och körde ju det här. Så vi var helt begeistrade i det spelet. Och det var vår personal. Vi hankade oss fram med lite andra leksaker och lite olika grejer, men det gick ju rätt dåligt alltså. Och vi hade windsurfingbrädor och vi hade grejer och sånt. Men det var ingenting som gick speciellt bra. Men då i alla fall när vi spelade det här spelet så var vi ju helt begeistrade. Och personalen kom alltså tidigare på morgonen, gick knappt på lunch och stannade kvar senare på kvällen för att spela det här. För vi tyckte att det var så fantastiskt. Och jag gjorde ju allt för att övertyga
den här exportchefen då att vi måste få detta. Och sa han, nej det går inte att sälja i Europa, sa han, för att Atari har kraschat och det finns hur mycket så här, och handlarna vill inte ha det. Så vi väntar, vi måste vänta. Ja, men vi måste ha det. Så till slut kom vi överens att vi skulle släppa 85. En specialmodell av den som fanns i Japan, exakt samma utseende. Vi beställde, gjorde allting och så precis när de skulle börja tillverka dem så sa han, nej vi har beslutat för att inte göra detta. Det blir inte bra om ni ska ha det i Norden och, kanske vi kommer med någon annan modell i resten av Europa och så vidare. Det går inte så. Så vi kommer göra en europeisk modell nu. Och då så gjorde de den och den kom då 1 september 1986. Så du fick vänta väldigt länge egentligen. Visst, vi hade ju ingenting från, nästan ingenting från Nintendo på 3 år då. Så mentalt, jag tänker det finns ju massa utmaningar under de åren då. Jo, men dels ägdes ju vi av Arnäs då, som naturligtvis var en stor trygghet för oss. Men sen 1985 så hade Arnäs ruttnat då i slutet av 85. Och då fick jag köpa tillbaka det för 1 krona då. Och då köpte jag tillbaka för 1 krona med en annan kompanjon då. Som jag gav 50% till då. Okej. Okay. Så i början av 86 då var vi ju fria då igen. Så vad hände då med det här tv-spelet eller det här nya som du säger som kom åt? Nej, då var det faktiskt lite roligt för att all information fick jag av Nintendo 1986 var det faktiskt, i början av 86. Och då skulle vi ha styrelsemöte på Nintendo, så jag gick, eller på Arne, så jag gick och visade detta för dem. Nu har vi ett tv-spel här som vi tror kommer bli hur bra som helst. Men de trodde inte på det. Så de tyckte då att du får köpa loss det. Så då köpte jag för 1 krona tillbaka. Men sen så började vi ju med det här då, jag och min nya kompanjon då, och då tyckte vi att vi ska göra den här läxan bra alltså, för att en av de grejerna som vi hade alltså under den här perioden då som var när vi inte hade några Nintendo-produkter, så hade vi jobbat lite med tv-spel. Dels köpte vi ett konkursparti med ett tv-spel som heter Vectrex som finns där nere, och sen började vi köpa Mattel, Intellivision heter ett annat tv-spel. Vi tänkte att vi ska lära oss lite av den här branschen, för det här Nintendo kommer alltså, så att vi ska bara lära oss. Och en sak vi upptäckte då, det var ju att problemet var alltså att när det inte är tillräckligt stort så är handeln inte vaken och de vill inte lagra det här, va? Utan vi måste få direktkontakt med konsumenterna. Så innan vi började så bestämde vi ska starta en klubb som heter Nintendo-klubben, och vi ska ha alltså alla. Äldre, de har ju kreditkort och allting, men ungar har inget fräckt kreditkort som de tycker att man kan visa upp. Va? Och då så gjorde vi det och vi övertygade Nintendo då att vi i varje kartong får vi lägga en ansökningsformulär där man kan då bli medlem i klubben. Så de fyllde i den serienummer och allting och skickade in den till oss. Och då skickade vi tillbaka ett sånt Nintendo-klubbkort då. Som där stod att du är medlemsnummer, det och det. Så det var riktigt seriöst gjort. Och sen mejlade vi alla de här. Eller mejlade, vi skrev brev. Först var det bara ett maskinskrivet brev. Och sen gjorde vi mer lite trycksaker och grejer. Gjorde det bättre och bättre. Där vi då informerade om att nu kommer det här nya spelet. Nu måste du kasta det till butiken. För nu den 13 kommer det. Och då införde vi ett lokaliseringssystem. Inte lokalisering utan allokeringssystem. Till butikerna där vi skrev ett brev. Nu 13 februari så kommer detta spelet. Vi skickar 10 stycken till dig. Vi har räknat ut att det är ungefär vad du borde ha. Och är det så att du inte vill ha det så säger du bara till. Eller vill du ändra till mindre så kan du göra det. Men mer kan du inte få, för detta är max vad du får. Och det betyder ju att när handlarna som kanske inte läste det här brevet. Alltså, eller så då kom ju de här grejerna. Och då när konsumenten kom. Så fanns grejerna i lager. Mm. Annars är det ju så att konsumenten kommer in och så finns det inte. Och så går han och kanske köper något annat. Va? Mm. Så vi tyckte att det var en fiffig, väldigt fiffig grej. Mycket fiffig. Ja, det var bra. Och det bäddade ju för hela det här succén. Så vi sålde ju 800 000, mellan 800 och 900 000 av konsolen då. Som då kostade 1495, vilket var ganska dyrt. Det är ju väldigt dyrt även om du tar idag. Vad sa du att de kostade? 1495 kostade en maskin då, huvudmaskinen. Och sen kostade ju spelen 495. Och vi sålde alltså 4 gånger till varje, så vi sålde 3 miljoner spel. Någonting. Så att om du tar det i värde så var ju de här 1,7 miljoner Game Watch-spel ingenting jämfört med det här naturligtvis. Nej.
För Game Watch-spelen kostade, vi sålde vi för 100 kronor ungefär. Det är det med att jag tänker att man inte blir trodd på, eller att det inte är någon som tror på produkten, utan ni själva tror så starkt så att ni kör liksom om och går direkt ut. Nej, alltså hade man, det här var ju exakt samma sak med Game Watch och samma sak med NES. För när vi släppte det 1 september så sa all handel, glöm det, det går inte att sälja tv-spel. Och det går inte, och det är alldeles för dyrt. Hade de kostat 995 så hade det gått att sälja mycket som helst. Så sa vi, men du behöver inte köpa så många, köp några stycken. Vi har inga krav på kvantiteter, utan köp vad du vill. Nej, nej, det går inte att sälja. 1495, det är omöjligt. Det var massa. Så vi gav på konsignation gav vi 3000 till expert. Och det fick vi tillbaka väldigt många som inte ens hade packat upp dem. Och det vi gjorde så att vi sa att ni får skicka tillbaka dem en månad före jul. För att vi liksom inte ville att de ska ha det över jul och sen så blir det ingenting. Men det var alltså jättesvårt, och det finns bara det enda man kan, det är ens egen övertygelse. För det här var alltså, vi var så idiotsäkra båda på de här grejerna att det här kan inte misslyckas alltså. För det här var så unikt bra, båda de här produkterna var helt unika. Och hade vi gjort en marknadsundersökning så hade vi fått ett svar att det här går inte att sälja, skulle jag tro. Precis. Problemet är alltså att handlaren är ju liksom inte jättesugen på nya grejer. Men alltså konsumenten, så vi måste ju överbrygga handlaren på det sättet. Nu för tiden så säljer man ju på webb och sånt stället. Va? Men det vi gjorde, det var att vi såg till att konsumenttrycket kom tillbaka till handeln egentligen. Så handlaren gick in i... Men jag tänker den här uthålligheten och det här ändå risktagandet ekonomiskt. Jo, jag vet inte om man fattar det riktigt. Men uthålligheten var ju den att vi tänkte att det här kommer alltid gå. Sen gjorde vi en tycker jag, kanske vår absolut bästa marknadsföringskampanj. Det var alltså när vi... Zelda var ju en stor produkt. Och när Zelda 2 kom... Så visste vi att det här kommer bli en jättestor grej. Vi hade alltså ungefär 200 000 medlemmar i klubben eller sånt där. Vi skickade ut till alla klubbmedlemmarna och sa att nu kommer Zelda. Och här har du ett klistermärke som det stod Nintendo på, ett jättelitet klistermärke. Det tar du och så går du till din affär. Och i din affär finns det en affisch där det står att du kan få en Zelda om du sätter ett klistermärke här och skriver ditt namn. Och är du inte medlem i klubben så stod det på den här affischen som vi skickade ut. Vi skickade ut, alltså om vi visste en affär skulle ha 24 stycken, då klippte vi av den här affischen så att, eller posten där det var 24 stycken. Så han fick 24 och det fanns 24 namn. Mm. Och sen på högersidan av den så stod det icke-medlemmar. Fick man lite skämmigt sätta sig på kölista där då, va? Och med den här kampanjen så var det ju en jättesuccé. Och då gick alltså medlemskapet upp till 450 000 medlemmar. Oj. Bara på, egentligen på den kampanjen. Wow. Ja, och det är klart det är mycket, det är konsumentmakt kan man säga. Det är det verkligen, det är ju en smarta strategi. Men du, vad har varit svårast att egentligen hantera på den här resan? Om du tänker dig kreativitet, marknad, produkter, skaffa pengar, rekrytera bra personal, bygga organisationen, få lönsamhet, IT-system, strategier, vad har varit svårt? Jag vet inte, det är svårt så här. Alltså de första åren fram till slut av eller mitten av 90-talet så hade vi faktiskt ingen ekonomichef, ingen egentligen försäljningschef eller någonting. Vi skötte allting själva faktiskt, och det fungerade väldigt bra. Alltså, vi gjorde budgetar som var rätt mycket. Alltså, vi gick från för första året 30, 40, 80, 90, 120, 130 miljoner eller vad som helst. Och det vi gjorde det rätt bra alltså. Men de datorsystemen hade på den tiden var inte så avancerade heller. Men det fungerade. Man hade i princip faktureringsmaskiner. Det var det enda man hade egentligen. Alltså en dator som användes som en faktureringsmaskin. Så när började du? Och sen körde vi alltså på A4-papper. Bara skriva upp så många har fått. Så fördelade vi ut till olika kunder och så grejer. Så det var otroligt mycket manuellt arbete. Men det som var svårast att hantera är naturligtvis Nintendos upp- och nedgångar. När man alltså hux flux går hur bra som helst och sen går det rätt ner i källaren. Ja. Det är klart att det tär ju på alla. Hur hanterar du det känslomässigt? Nej, jag vet inte. Jag har konstigt nog. Alltså, vi hade ju en 92 när Sverige devalverade eller lät kronan flyta. Så det är klart att då förlorade vi 30 miljoner på en dag. Och det är klart att det är ju, ska ju tära ordentligt på en, det gör det. Men jag har aldrig gett upp hoppet.
Och sen har jag alltså aldrig varit nära att gå in i väggar eller något sånt där. Så jag vet inte vad det beror på. Nej, men det kanske beror på att du alltid har haft roligt, eller? Jo, det kan du ha. Men det är klart att det är inte så roligt när man är skyldig banken en massa pengar och inte kan betala det. Nej. Så det är ju tufft. Så men hur det, löste du den situationen? Nej, det är ju så här, alltså, tyvärr får man ju säga det. If you owe the bank a million, you have a problem. If you owe the bank 100 million, they have a problem. Okej. Okay. Ja, och då är det ju så att vi var skyldiga banker väldigt mycket. Och då fick man ju komma överens om att okej, ja, vi får göra så här och lösa det här på något sätt. Och det gjorde vi. Alltså, man får göra en, det fanns inga pular på den tiden, men man fick göra en pul och säga att jag lägger mig ner, jag gör vad ni vill. Och så får man göra det under ett antal år och så får man hoppas på att Nintendo kommer något nytt, vilket de har gjort de många gånger. Mm. Men det var så ungefär 90 på 90-talet var det några sådana år som var inte så roliga. Den Nintendo inte hade någonting och vi hade för stora lager och vissa grejer och sådär. Har du haft någon extern styrelse? Ja, eller? Det har vi haft hela tiden. Idag har vi faktiskt bara en person som är extern. Och vi har väl försökt att få till någon mer, men vi har inte hittat någon riktigt. Vad söker du då? Nej, jag vet inte. Vi söker någon som, egentligen är det väl det vi skulle behöva lite mer, vad ska vi säga, webbkunskap och sociala medierkunskap är väl egentligen det vi skulle vilja haft. Mm. Ja, ja. Men du, framtiden nu, för klockan går. Mm. Jag tänker lite grann, hur ser det ut idag? Vad och framåt, om man säger, för ett bolag? Just nu så har vi ju då Nintendo som vi upplever en jättestor succé med våra nya Switch. Nintendo Switch som är en fantastisk produkt, som är den första produkten som är en liten hybrid. Där man kan alltså spela på tvn, man kan ta bort den här plattan som ser ut som en läsplatta kan man väl säga. Och spela var man vill på flyget och fortsätta med samma spel. Och det är ju unikt, va? För det normala är ju att vi har ju haft en bärbar konsol och så man har samma spel på konsolen hemma. Fast det är ju inte samma spel, så man kan ju inte fortsätta när man är, utan det finns ett Super Mario på den och så är det ett annat Super Mario på tvn. Va? Men nu kan man alltså spela samma Super Mario när man går iväg och sätter sig på en buss eller någonting sånt. Va? Så där har vi en stor succé. Sen har vi ju försökt bredda oss lite grann då. Vi har ju alltså bolag som då, för det var under vissa perioder tänkte man det här, Nintendo och Sony kom ju väldigt starkt, va? Och vi tänkte att vi måste ju försöka vara med på detta också. Va? Så vi har faktiskt ett bolag i Danmark som heter NGS, Nordic Game Supply, som då vi äger 50% av. Och de har till exempel nu då Red Dead Redemption som är ju det största spelet som släpptes förra veckan. Där man säljer alltså 500 000 direkt i princip. Va? Och de hade ju då GTA 5 för släpptes för 4 år sedan. Ja, visst. Och det äger vi då offentligt. Så vi försöker vara med lite grann. Va? Men trots det så är det ju alltså Nintendo som är störst ändå. Det är klart, hade man haft hela agenturen för Sony så hade det varit bra. Men några spel så släpper vi alltså Sony. Så vi har lite sånt. Och sen har vi då två studior i Göteborg som utvecklar spel. Bland annat framförallt mest i Nintendo faktiskt. Som har varit ganska successfulla nu. Och de har ju då SteamWorld Dig 1 och 2 till exempel är spel som kommer från den studion då, som har sålt väldigt bra. Så expansion eller är det så att ni, ja, eller vad tänker? Jag vet inte. Jag personligen är ju väldigt intresserad av teknik och jag är egentligen mest intresserad av japanska produkter. Så därför har vi då Audio Technica hörlurar till exempel som jag fick av en tillfälligt och det är sånt där jag älskar. Jag älskar att åka till Japan och träffa japaner, äta japansk mat och sälja produkter med japansk kvalitet. Det kan man säga. Det skulle jag helst bara vilja göra. Och sen kommer det lite andra grejer naturligtvis. Vi har ett stort leksaksbolag som vi äger 55% av som ligger i Finland. Som har då till exempel den här succén med LOL nu. LOL som är en fantastisk grej som säljer hur mycket som helst. Och det här bolaget omsätter 300-400 miljoner. Så det är ju roligt också. Du kommer aldrig kunna lägga av. Man. Nej, jag tänker aldrig lägga av. Men jag vet inte, alltså jag har det bra nu. Jag jobbar inte så mycket så att det är överansträngande. Så hur många timmar har du jobbat då per vecka? Ganska. Nej, förr i tiden, alltså, det fanns ju liksom ingen, utan man jobbade ju egentligen, alltså, man tänkte ju hela tiden. Och det gör man ju, kan man säga, det gör jag ju fortfarande då, men jag har ju inte så många timmar, jag har ingen
aktivt uppgift egentligen här, utan det är ju mycket sociala kontakter med leverantörer och så vidare. Va? Men, du är ju kulturbärare såklart. Ja, det kan man säga att jag är. Men tidigare så jobbar man ju, kan man säga, mer eller mindre dygnet runt. Ja. Liksom det, och det har man roligt så orkar man hur mycket som helst. Alltså det finns inga begränsningar. Vad härligt att höra att du säger det. Men du, hur ser det ut idag med antal anställda och er omsättning? Ja, vi har ju, vi omsätter ju här då väl 700-800 miljoner på Nintendo-delen då. Ja. Och lite annat. Och sen har vi då de här andra bolagen som vi i princip som sköter sig själva, fast vi sitter ju i styrelsen då. Så. Mm. Mm. Så, och hur många anställda har ni då här? Ja, här har vi ungefär vi har ju 50 ungefär i om vi tar Kungsbacka plus. Ja. Vi har ju bolag i Norge, Danmark, Finland då som sköter Nintendo-verksamhet. Så ja. Nintendo har 50. Och sen det här bolaget i Göteborg som utvecklar spel, de är 45. Och sen leksaksbolaget i Finland, det är väl, de kan vara 15 kanske. Mm. Och, ja. Så du ser ingen ta över efter dig egentligen, utan du kommer då gå all the way? Ja, just det. Jag har väl tänkt mig det. Jag vet inte, men jag har så roligt. Det har jag sagt många gånger att... Det är klart att jag kunde ha sålt detta under flera tillfällen. Va? Men jag undrar inte någon annan att ha så roligt alltså. Och jag, eller framförallt så vill jag inte sitta vid sidan om och se att nu kommer Nintendo med en ny grej, det kunde jag ha varit med. Det klarar jag inte riktigt. Du är en sann entreprenör, ja det är härligt. Men du skulle göra om den här resan om du fick välja igen? Ja, ja. Det skulle jag ha gjort många gånger om. Och jag skulle nog inte ha gjort, jag skulle inte gjort så mycket annat. Det är klart att jag har gjort jättemycket misstag och förlorat mycket pengar på grejer. Men samtidigt så hade det bara varit en succéhistoria hela vägen. Så hade man ju blivit totalt odräglig förmodligen. Så man behöver nog tryckas ner i galoscherna någon gång då. Så vad är det som driver det egentligen? Vad är passionen egentligen? Nej, det är att ha roligt tror jag. Det är bara det. Om balans i livet är roligt. För att det är ju inte... Det är klart, man kan ju säga att drivkraften från början är ju naturligtvis pengar. Det går ju inte att ljuga om det. Men det kommer ju till ett stadium när man inte tycker det längre kanske. Men... Utan det är roligt alltså. Det är roligt att bli uppskattad och bli uppskattad av sina leverantörer som kan säga att du har gjort ett bra jobb. Det är roligt att se nya produkter, helt nya produkter. Jag menar, du kan ju ta, det finns ju, jag har ju varit i radiobranschen, det är ju samma sak där. Radiobranschen, jag menar, huxflux så kommer det en CD-skiva och så har alla haft vinylskivor, så ska hela världens alla musikanläggningar bytas ut till en ny sån va. Nintendo kommer med en ny konsol. Då ska alla butiker i hela Norden ha den här. Liksom det finns ingen butik, sen om det blir en succé eller inte, men alla ska ha den från början. Och det kan du jämföra med andra branscher, om man har haft en möbelbransch. Det har varit i möbelbranschen så finns det ingenting som säger, eller, sen kan vi ta platt-tv, det är ju samma sak med tv. Men om man tar möbelbranschen, ja det kommer en ny säng, det är väl ingen revolution. Det är väl inte så att alla måste byta. Va? Men i den teknikbranschen så är det ju sån otrolig utveckling. Så där måste ju alla byta på något sätt. Va? Det finns ju inte en tjock tv kvar i Sverige idag. Okej, men nu om vi skulle avsluta lite med, om du skulle ge den nya generationen entreprenörer något råd, ett råd. Jag vet inte om det är så. Ja, alltså det finns ju bara ett råd och det är ju det enda som jag har lyckats med. Det är ju egentligen att tro på vad du känner och leva efter det alltså. Jag menar, jag kunde ju varit golvar många gånger här va, men man måste tro på det. Den produkten. Hittar man en produkt som är, så måste du nå hela vägen fram alltså. Och aldrig ge upp. Det är ju liksom det enda som jag skulle kunna tänka mig att ge som ett riktigt bra råd. Sen är det ju svårt. Det finns ju idag, är det ju så mycket produkter och så mycket, och man kan ju tro på jättemycket grejer va? Men det blir ju ändå det enda rådet man kan ge tycker jag. Man måste tro på någonting. Fint råd. Du, tack så hemskt mycket för det här samtalet. Tack. Tack själv.